Tack, tack. Hej, hej och välkommen. Kommer, välkommen. Jaha, jaha, och här var julbocken. Och du har... Har du din identitet? Det här har du din identitet, ja. Ja. Okej. 24.12. Så ska vi se här. Ja, här hittade jag det. Ja, ja, varför god vara? Varsågod. Där inne i ringen bredvid där det står nummer, där ska du skriva in den nummer på den kandidat som du vill rösta på. Mm-hmm.